Sådär. Då kör vi. Vi ska visa då och titta på z gånger z är lika med 9 i. Jag har ritat ut 9 i bara för skojs skull. Och så sen så z gånger z ska bli 9 i. Så det betyder att argumentet för z sen plus argumentet för z det ska bli de här 90 graderna. Så det betyder att två, argumentet för Z är lika med 90 grader. Så argumentet för Z är lika med 45 grader. Och så sen så har vi absolutbeloppet. Jag har absolutbeloppet Z och så sen ska jag multiplicera med absolutbeloppet Z och det ska vara 9. Så det betyder då att absolutbeloppet av Z måste vara 3 eftersom 3 gånger 3 är lika med 9. Så jag ritar upp den och den borde hamna här någonstans hoppas jag. Så, så där har jag mitt Z. Jag kan kalla det för Z1. Så Z1 är lika med 3. Argumentet för Z Plus, eh, vi ska skriva som är då kos. Eh, 45 grader plus i sin 45 grader. Sådär. Sen så finns det en till. Som heter Z2. Som har absolutbeloppet 3 den också. Men vi har ett helt annat värde på Vårat argument Och hur ska jag få till det där? Då? Jo Då är det så att om jag har den ena lösningen här Så kommer den andra lösningen att komma 180 grader senare Så den kommer att komma här nere Så den kommer att se ut på det där sättet Den kommer att gå Dit Så och Den här vinkeln här kommer att vara 45 grader där, så 180 plus 45. Det är lika med 225. Så jag får cosinus 225 grader plus i sinus 225 grader. Och hur får jag den här då? Jo... Om jag tar och multiplicerar den med sig själv så får jag då 3 gånger 3, det är 9. Och 225 och 225. Det här är lika med 0 och det där är 5. Och så sen 2, 2, det är 450. Och 450 grader minus 360 grader. Det är lika med 90 grader sådär och då får du alltså den här vinkeln där igen. Så den här kallar jag för Z2. Då. Så den och den tillsammans är de komplexa tal då som om jag multiplicerar den med sig själv så får jag den här då.